besöka marketplace på kvällarna och sådär, det är ju livsfarligt. Du kan ju hitta vad som helst där. Alltså grejen är att, det är liksom, särskilt som motornörd liksom. Det finns ju så mycket delar, man vill ju köpa allt tycker jag. Ja, här står man igen med en ny svart 940. Jag är liksom snudd på 33 år och det enda jag vill göra är att åka trimmad Volvo. Det har gått 3 år sedan jag besökte Simon senast. Han kallar sig själv Magistern. Han skruvar och tävlar med sin Volvo 940. Och sist jag var här så hade han målet att köra en 9. Nu ska vi se vad som har hänt sen senast. Tja! Hallå, hallå! Kul att du är här igen. Hur är det med Simon Magistern? Jo, det är bra. Det är som vanligt ska jag säga. Det meckas för fullt hela tiden tycker jag. Har du köpt Volvo igen? Ja, det blev så. Råkade halka lite med plånboken liksom. Så att, här står man igen med en ny svart 940. Jag är liksom snudd på 33 år och det enda jag vill göra är att åka trimmad Volvo. Hur man ska förklara det? Det finns säkert många som känner igen sig, kan jag tänka mig. Hur är det med tillgång på de här bilarna då? Nej, men det är svårt alltså. I alla fall hitta fina exemplar. Mycket är så sönderhoppat skit liksom, som har gått som vinterbilar och sådär. Jag har själv haft flera som man liksom har kört skiten ur. Sen har man skrotat skiten, slängt allting och sådär, inredningsdetaljer. Så nu börjar det sina. Jag berättade för det här innan precis att jag letar efter dörrsidor, i nästan 6 månader. Svarta dörrsidor. Och det har varit jättesvårt att hitta överhuvudtaget att få tag i. Och de som finns är ju liksom, det är vad det är. Man får ju ta det man hittar. Och det är knepigt faktiskt att hitta delar tycker jag. Och det har jag liksom inte riktigt förstått förrän nu när jag köpte den här och som jag vill ha lite halvkomplett sådär. Den andra bilen har ju liksom inga sådana attiraljer. Men vad ska du ha den här till då? Den här ska jag hämta min son på dagis i tänkte jag. Ska gå fort dit. Det är mycket köer här i Stockholm och sådär så det måste man ju passa på att åka fort när det går liksom. Det här är en Volvo 940 då, en årsmodell 91. Och den är ju innan de här avgaskraven som kom 1993. Ja, någon kommer säkert rätta mig på det här nu. Men där någonstans kom det för nya krav på det här med hur mycket man fick släppa ut. Så det här är innan det, så man får släppa ut lite mer. Men vad var den för skick när du köpte den? Den var ungefär som den är idag. Men skillnaden var att den stod på originalfälgar och liksom original framvagn. Allting var, hela bilen var original. Du satt en grupp H-bur i. Men jag fastnade för att den var svart eftersom jag har en till svart. Sen var det skönt att slippa leka akrobat och svetsa bur. Och att liksom, det var rätt papper på den. Att det är en GL. Och då tänkte jag så här, det här är ett perfekt objekt om man vill bygga en bil som man kan registrera. Så tanken var så här, en gatreggad sleeper liksom. Det är väl det som är målet med det här helt enkelt. Att det ska bli en registrerad bil. Vi får se. Jag har gjort allting för att kunna göra det i alla fall. Men är inte det typ det du har redan i garaget? Jo, en gång i tiden skulle det vara likadant. Men vi vet ju alla att det kanske, det gick inte riktigt som planen utan det spårade ur lite väl. Jag har svårt att se att den skulle gå igenom besiktningen. Jag tror inte de gillar det där 100 mm avgasröret rakt ut i skärmen och sådär. Jag tror att de har lite svårt med det faktiskt. Här fanns det att göra. Ja, visst. Alltså, sagt, jag har ju byggt elsystemet här och ändrat massa grejer. Sen var det ju såna här Toyota-stagar och grejer. Och kryss i dörren. Men det har jag sågat bort. Så det kommer bli en tvärsträva här. Som är avtagbar faktiskt blir det. Men annars är det klart, allting fungerar liksom elsystemsmässigt. Det är lite knappar till dimljusen tror jag. Det är det enda som är kvar. Och sen ska styrsystemet in. Och det har jag förberett där på din sida. Under handskfacket där kan man se. Till Max SU ligger det en massa röda kablar där Linda. Matning kan man säga till allting. Så det är draget färdigt i bilen. Så sen ska själva motorhärvan liksom in sen. Men det brukar gå ganska fort när man kommer igång. Det här, alltså jag får ju ångest när jag ser kablar så här. Jag har ju aldrig dragit el men det här ser ju jobbigt ut ju. Det här du ser Douglas, det är väldigt lite el. Du ska se, alltså jag har en hel låda där inne du kan få se med resten av elen. Alltså då kommer det bli mörkret på riktigt. Och då ska jag ändå säga att jag har behållit rätt mycket. Typ elsystemet för elhissar och sådana grejer. Toppen har jag inte byggt själv utan det är en bekant till mig, Daniel Yazdani, som har skruvat ihop den här toppen faktiskt. Sen i blocket hade jag, nej just det, jag köpte ett block. Ett nytt för det andra var dåligt, ja, så var det. Så det här blocket har jag köpt då. Och sen så är det originalkolvar, en originalvev med smidda stakar och sådär. Så är den helt nyrenoverad med allt liksom. Och 8 ventiler då? 8 ventiler i vanlig ordning, vad annars liksom. Det är viktigt. Ja, det är inga jävla 16 ventiler. Det är bara för, det är för fjortisar. Det är för lätt.
det är mycket coolare med 8-ventiler. Man får ju liksom, det är lite mer sen så här, när man hör en 8-ventiler som börnar i fjärran liksom. Du vill inte prova på att gå upp? Nej, alltså det är klart man har tänkt tanken sådär. Jag har till och med haft en ganska potent 16V-topp på min ägo en gång i tiden som låg rätt länge. Och tanken fanns där. Jag har ju till och med 16-ventilskolvar i den andra motorn. För att jag någon gång tänkte ifall att så är det ju bra om det är förberett liksom. Men nej, jag gillar konceptet. Det är så jäkla lättmäckat och det är enkelt liksom. Det är mer prylar. Det är dubbelt så mycket saker som kan gå sönder på en 16-ventiler. Men det är klart den är jäkligt fin topp. Men det går att köra fort på de här också. Det är mycket coolare tycker jag. Men vad hände? Bara liksom lite knuff hade du väl kunnat bygga, men du bygger ju jättemycket knuff. Ja, nej men den här, det ska ju bara vara 285 hästar i den här. Mer än så blir det ju inte. Eller rätt sagt, 285 häst på 0,6 bar får jag ha. Så det blir det. Mm. Det är perfekt. Det blir en lättrycksturbo kan man säga. Mm. Ja, nu är vi inne. Jajamän. Med den riktiga bilen då. Precis. Hur har det gått sen senast? Det har gått bra. Jag sa att jag skulle köra en låg 9. Och låg, det kan man diskutera. Jag körde 9.35 gjorde jag i år. 240 km/h i slutfart. Det är ändå helt respektabelt skulle jag säga. Så det är kul. Det jag kommer ihåg från när jag var här sist, det var ditt långa utlägg om manuell växellåda. Ja, jag visste att det här skulle komma då. Alltså, jag visste det. Automatlåda, det är inte aktuellt alltså. Det är många som frågar om jag inte ska köra automat, varför jag inte gör det. Det går säkert fortare, jättesmidigt, men jag brukar resonera som att antingen så kör man sin bil eller så åker man med. Och vill jag åka automat, då kan jag ta bussen till jobbet. Du är inte första som har nämnt det här. Det där har jag fått äta upp ganska många gånger. Men jag måste säga det, de som kör automat, de har ju rätt. Alltså de har ju fattat något. Det är ju väldigt mycket bättre. Alltså jag klippte ju i princip en sekund med det direkt. Men det är coolt med manuell, men alltså jag orkade inte hålla på den. Det gick sönder för mycket saker. Det blev typ för dyrt. Egentligen så undrar jag varför jag höll på så länge med det. För att jag har liksom slösat ofantliga summor pengar på det. Så jag hade kunnat liksom, köpt en automat direkt istället och spara ganska mycket pengar. Sist jag var här, då hade du inte breddat den så där mycket tror jag. Nej, precis, just det. Du snackade om då tror jag. Att jag skulle bredda bilen. Och det blev ju av. Det kallas ju Avesta-breddning det där. Antagligen för att det är från just Avesta. Det var mina vänner från Flip-Flop Racing. Micke och Brusse heter de. De hjälpte mig med det här med breddningen. Och framförallt Micke då. Micke är sjukt duktig på det här med plåt. De är ju kända mycket för att de gör såna här sportquattros och S1-repliker heter de här rally. Ja, det är urquattro. Ja, S1 där. Så Micke är grym, fantastisk på det här med plåt. Så att han hjälpte mig liksom att få till formen kan man säga. Och sen så har jag själv liksom lagt i plåt och svetsat det efter bästa förmåga. Och sen så hjälpte Micke mig också med liksom slutfinishen. Alltså typ spackra, slipa, fixa, dona, alla sådana små grejer. För jag kan inte sånt. Det funkade väldigt bra. Det var lättare än jag trodde faktiskt att få till det. Alltså det är trippelplåt vissa ställen så det är alltid svårt. Liksom. Men man säger själva konceptet är ganska lätt. Jag tror att de flesta som har lite plåtvara skulle nog kunna göra det ganska bra. Men det här blev kanon faktiskt. Jag var typ själv lite förvånad över att det blev så bra som det blev faktiskt. Sist vi såg så hade jag den här HX55 då. Det var Holset HX55. Det var en 65 mm turbo. Sen fick jag för mig att jag skulle prova med den här och det är en 80 mm turbo så den är ganska rejäl. Impellen är ju större än min knytnäve liksom. Man kan titta in här i röret. Det kanske vi kan se där inne. Så kan man se liksom turbon där inne. Alltså den är väldigt stor faktiskt, tycker jag. Trots liksom att den är så stor så har det inte funkat sådär jättebra ändå. Alltså det gör jobbet, men jag är ändå inte riktigt så nöjd som jag hade kunnat vara tror jag. Den här turbon trivs typ inte riktigt med så här höga laddtryck som jag har. Nu laddar jag 3 bar och där är den ganska i botten. Liksom. Den vill inte så mycket mer. Så jag tror att den här är mer kanske V8-mässig, just den här turbons konfiguration. Jag skulle egentligen behöva en annan turbo. Men jag är för fattig. Jag har inte råd att köpa en annan bättre turbo. Så är det någon som vill sponsra mig med ett schysst agg eller ett bra pris på ett schysst agg, hör av er. För jag vill gärna prova med någonting bättre. Men just nu finns det inte ekonomin helt enkelt.
Ja, det kostar en slant att hålla på, va? Ja, det är ju det. Det drömaggregatet som jag vill köpa, det kostar 49 000. Så det är liksom, det kommer aldrig bli av. Jag vet ju det själv. Men det finns ganska bra aggregat i typ storleksordningen 20 000. Och det skulle jag nog kunna lägga. Nej, men när du var här sist så var inte motorn rakställd heller. Vi har rätat upp den så den står rakt upp. Och det har med automatlån att göra för att få plats och så. Men också för att få lite mer plats på turbosidan. För det var så trångt att byta tändstift och sånt tidigare. Så nu med rakställd motor så är det mycket mer plats som ni ser. Också ett jättefint klenrör som CM Racing har gjort till mig faktiskt. Det gör jobbet helt enkelt. Det här är liksom ventilkåpan. Det är en original ventilkåpa från Volvo 940. Men det vi har gjort är att vi har sågat av liksom oljelockshållaren här. Och så har vi liksom gjort den rak istället. Så att, annars hade ju kåpan lutat liksom. Då hade den varit sned. Och jag stör mig på sådana detaljer så jag ville ha den rak. Sen har vi satt i en sån här också, nippel, så vi kan få vevsventilationen ut från toppen också. Det är ju för att den ventilerar väldigt mycket den här motorn. Det har nog flera orsaker, men framförallt är att motorn har ju suttit i 6 år nu. Jag har rasat topplockspackningen 2 gånger så jag har renoverat toppen liksom, fixat ordning det. Men i övrigt så har jag inte rört motorn. Och den är ju inte toppfräsch liksom i blocket sådär, i cylindrarna, men den är inte trasig. Så att jag kör tills det smäller, va. Sen kommer vi säkert hitta ut en vevstake inom blocket till slut. Men så länge den håller, så varför ska jag göra något annat för? Nu kör jag med den här motorn, sen bygger jag en ny när den här går sönder. Och den får bli mycket värre, tänker jag. Sen är det samma insug som jag hade tidigare. Men då har jag fått modifiera det så det ska passa med den här rakställningen och funka med det. Sen är det andra tryckrör, tror jag. Jag tror inte jag hade de här tryckrören på när vi såg sist. Jag har gjort om det, svetsat och grejer. Jag vet inte om folk gör sånt. När jag är sån här, nej men jag kan inte det här, jag går en kurs. Det kanske är ovanligt för folk. En del skulle nog säkert bara köra igång och försöka sig själv. Men jag gick en liten minikurs, kan man säga, över en helg. Och det var lätt värd investering för att lära mig. Sen blir det ju inte weld porn kanske, men det blir tillräckligt bra för att det ska funka för mig. Var gick du kursen någonstans? Ja, men det kan man säga via min svågers företag, Mats och Smide. Där fick jag gå en liten kurs, kan man säga, att de lärde mig. De har hjälpt till mig väldigt mycket generellt med material och liksom andra saker och kunskap om material. Så det är väldigt, alltså det är guld värt att få den hjälpen. Det är nytt också att jag har en sån här svängningsdämpare, men det var en jävla strulig historia. De kallar för harmonic balancer på engelska. Och det är ju en dämpare som har som speciella så här O-ringar, så den ska ta upp svängningarna i veven liksom. För på en fyrcylindrig motor till exempel, så det blir torsionssvängningar i vevaxeln så här. Och till slut kommer den gå av. Men med sån där dämpare så hjälper det att hålla emot de här, så det tar ut det lite mer. Så den liksom balanserar upp det så att det inte ska bli. Så det sitter på en specialtillverkad hubb, eller vad man ska kalla det, så att den där ska sätta. Så det är väldigt special. Så fick det bli en lastbilsgeneratorrem där, för det var den som passade. Det var de som kör med den här, de har ju annars en vanlig rem som är liksom typ 5 ribbor. Jag kan inte leva med att det fattas några ribbor där. Den här är 8 spår, den här ribbor, den här remmen. Det går inte. Jag kan inte sova gött på nätterna och veta att det är 3 ribbor som fattas där. Jag måste ha en rem som täcker hela. Så att den är ju bredare än kamremmen, men det är ändå, det gör jobbet tycker jag. Här i Tyresö finns det en firma som heter Startmotor- och generatorspecialisten, tror de heter. De var ju supertrevliga där, så sa jag så här, jag behöver en rem med 8 spår till generator och någon form av remhjul. Så åkte jag dit på vinst och förlust och så kände de igen mig. Lite så här, antagligen från det här med motornörd och det. Och var skitschyssta, så de hjälpte mig faktiskt med att hitta exakt rätt remhjul, exakt rätt rem, bara direkt så här, över hyllan. Det var kanonservice alltså. Dit kan jag verkligen rekommendera alla att åka om man behöver en ny generator eller startmotor. Eller typ stereokablar eller vad det nu kan vara. Med grymma killar. Ja, men det här är nytt är det inte nu. Nu har jag haft det ett par år, men det gick inte att få plats nu med automatlådan. För det är för att oljekylens slangar går på den sidan. Så då när jag hade liksom 100 mm avgassystem så blir det för trångt där. Det blir för mycket värme när de... Och sen väger ett avgassystem också. Alltså det är 20 kilo typ med ljuddämpare och så. Så att jag slet bort det och sen fick det bli ett hål i skärmen och jag hatar det egentligen. Alltså jag är emot det här med hål i karossen. För jag tycker att det är inte så ingenjörsmässigt, man ska säga. Det är liksom en raggarlösning. Jag får in hela jävla armen, jag kan liksom stoppa in det här, det är inga problem. Men jag gillar inte, men det fick bli så den här gången. Och det blev väl okej. Men egentligen så skulle jag nog vilja haft typ någon form av avgasar och kanske in under här. Men det får inte plats, för jag har ju mina innerskärmar där kvar. De som har så det går ner, alla de har gemensamt att de har ju inga innerskärmar. Då blir det mer plats.
Men här ser vi ju då beviset på att du har lämnat manuella. Ja, precis. Ja, det här är liksom inte så avancerat egentligen. Det är inte svårare än så här. Här är ettan. Sen är det dags i tvåan. Då är det bara... Där är det. Det är klart. Sen är man i mål. Sen är det neutral då. Ja. Den är idiotanpassad så det passar mig bra. Så man kan ju dricka kaffe här inne typ och lägga in nästa växel. Det är typ en hand på ratten liksom. Det är värsta cruisingbilen. Och när jag körde så där fort 9:35, det kändes helt odramatiskt i bilen. Jag tänkte till och med för mig själv, vad fan, det här gick inte fort. Det här blev inte alls som jag hade tänkt mig. Men så tänkte jag på något vis också, fast ibland så kan det ju liksom gå fort ändå. Att det är just det, att när det känns odramatiskt då går det bra. Och precis så var det. Det var helt odramatiskt och på filmen ser det liksom jättetråkigt ut. Men det gick skitfort liksom. Det har ju inte gått, eller nu höll jag på att säga att det inte har gått sönder. För det har det ju. Men det har väl lite så här klantmisstag kan man säga. Här är för övrigt felet. Det här glappade upp sig. Den här gängan är gängsallad i. Så den här gängade upp sig, visade det sig. Och då glappar transbreakern, där fick lådan sönder. Så att jag svor ju lite kan man säga när jag hittade det där felet. Här är den utgående axeln till powergliden. Här kan man se då att det är ett brottet där, att det har gått av. Och det sjuka med det här är att den här är original. Och nu tänker folk så här, det är klart att den gick av när den är original. Men de pallar alltså typ 900 hästar original. Vilket säger lite om hur jänkarna har varit med det här med att ta i och överdimensionera grejer genom åren. Så att, ja, helt otroligt. Och det här med automat är nytt för mig så jag lär mig hela tiden. Men nu har jag beställt rakskuren drevsats då. Till powergliden och den där axeln ska, alltså hela det paketet ska palla 2000 hästar. Så det borde finnas så att det räcker sen. Nu ska det inte gå sönder igen. Just då, du träffar min nya kompis här eller? Min kära vän här som håller mig varm när jag sitter här i stolen. Det är tricket. Annars så går det inte att få fart på turbon liksom, med automaten. Det är så trögt med turbinen så jag måste ju liksom använda lustgas för att få hjälpa till lite så att turbon helt enkelt spolar igång. Ja, det är många som kör Volvo. Men det är inte så jättemånga som har originalmotorn i. Den här bilen har ju den motorkonfigurationen kan man säga som satt i från början. Men ja, inte automatlåda det då såklart. Men, nej men det är väl det. Många sätter ju V8 och sånt. Och vi pratar om 16 ventils maskiner. För de är ju fina liksom. Jag förstår ju varför folk gör det. Men ja, jag kan de här bäst helt enkelt. Men i min klass som jag kör på tävlingarna, den heter 4-6. Och där får man max ha 6 cylindrar då. Och där får man ha 2 power adders som det heter i drag race. Det betyder att du får båda lustgas och typ turbo eller kompressor. Medan i många andra klasser får du bara en power adder. Alltså antingen lustgas eller turbo. Det hamnar liksom i olika klasser så att säga. Men just i 4-6 får du ha det. Och det är för att det är just ombyggda bilar ofta med små motorer och stora turbos. Då behöver man kanske ha lustgas för att hjälpa till lite. Så där hamnar många av de här bilarna som kanske har gått på gatan och så förut, så som det börjar för mig. Men som sedan har vuxit ur gatan och hamnat på banan istället. Så det är en cool klass. Det är typ, alltså den är sjukt rolig att titta på. Det händer mycket. Sen är det mycket action också. Det är saker som går sönder och det låter, pangar och smäller och lever rövare liksom. Så det är kul på det sättet. När jag bromsade den med manuell låda då visade siffrorna 825 på hjulen, eller på navet då, och 913 newtonmeter. Och nu är det 705 på navet då och typ 800 newton. Så man kan säga 100 enheter ner på bägge siffror kan man säga. Men det är också en automatlåda. Så frågan är så här, hur mycket som försvinner i automat egentligen. Det där är ju också en vidare diskussion. Men det spelar egentligen ingen roll längre för att nu handlar det mer om siffrorna ute på banan. Liksom, får det gå fort. Så det är med tiden som säger hur bra det går. Så hästkrafter, det är coolt men det är egentligen så är det tiden som faktiskt spelar roll i slutändan. Mitt nya mål är att köra en 8 sekunders repa. Alltså 8,90 någonting. Det är ett ganska ambitiöst mål skulle jag tro. Min bil väger 1420 kilo med mig i. Jag måste nå upp lite effekt för att nå det målet. Och framförallt så måste jag få chassit att gå mer exakt. Men på en riktigt bra dag, när det är rätt väderförutsättningar, jag har fått till en bra burnout, det är rätt chassiinställning, banan är bra och så vidare. Då kommer jag nog lyckas med det tror jag. Det är nog ett par år kvar dit skulle jag tro.
Vad blir det i vinter då? Nu är målet det här att fixa lådan. Mm. Och sen kommer jag nog inte göra så mycket uppgraderingar med på den här bilen. Det är om jag ska byta turbo. Och det är ingen konst för att det är gjort för en annan turbo. Liksom. Det passar mer eller mindre rakt på. Det är en liten uppgradering tycker jag. Men det skulle nog vara en ganska värd uppgradering för mig. Men då var det frågan om det här med ekonomin då som sagt. Att, jag letar väl i princip efter en sponsor som skulle kunna hjälpa till med en bra turbo där. Kanske är någon som hör mig genom det här. Och sen försöka få ordning på den andra bilen. Så tanken är väl lite att den här ska vinterförvaras någonstans så jag kan flytta in den andra bilen och mecka lite med den här. Men annars får jag göra allt på uppfarten. Så började det med den här en gång i tiden. Så varför kan jag inte göra det igen? Ja, vi får väl se om jag dyker upp på någon tävling nästa år. Får vi se om du får till den där 8. Ja, det vore grymt alltså. Jag tror inte att jag kommer greja det nästa år. Om jag säger det för att vara ödmjuk. Men jag siktar mot det i alla fall. Men vi får säga på återseende. Ja, det tycker jag. Hej på det. Hej.